Eh, nu ska vi faktiskt titta närmare på TV4 Väljaropinion för maj månad. som har kommit. Mm, det är Alla stora mätningar som slagit samman. Och, eh, det är en stor, till stor del är det en thriller eh, kring de här eh, partierna som ligger där vid 4 -striket. Verkligen. Markus Oskarsson, välkommen. Mm. Tack så mycket. Det här har du full koll. Berätta. Ja, förr, i tiden, om man ville ha ett vardagsspänning då var det väl faktiskt Dallas som gällde för svenska folket. Eller min favorit, Falcon Crest. Uh -huh. Eller Falcon kanske Midsummer Murders, det är ju en som har kommit lite mer på sistone. Eller Archive X, det såg ni väl? Oj, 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 jag gjorde det. <tryck> Jack Bauer med 24, eller nu för tiden Moden i Sandhamn. Men idag, om man vill ha vardagsspänning, då räcker det att hoppa in i den svenska valkampanjen. För det här är, precis som du sa Sebastian, en thriller som inte liknar någonting vi har sett tidigare i modern tid i Sverige. Är det så? så? är det faktiskt. Och det är flera olika delrysare som ligger bakom detta. Ta en titt här på den här mätningen. Inte nog med att vi strax ska se att det är extremt jämnt mellan de så kallade blocken. Det är också flera partier som ligger väldigt risigt till. Och det är ett läge vi inte har haft tidigare i Sverige där det är flera stycken samtidigt. Mm. Det här kan påverka hur mycket som helst. Ska vi börja med att titta på Miljöpartiet? Ja, som vi... ju ändå ligger lite över där. Precis, mm. om vi tar en titt här på Miljöpartiet, då är det ju så att de ligger lite, lite, lite mm. över mm. den väldigt viktiga 4%-spären. Blir du ja. upp till, inte upp till 4% då får du inga mandat alls och då är du borta. Mm. Men ja. får du 4,0 då får du kanske 13-14 mandat mm. i alla fall, det är minimiantalet. Nu minns jag inte, jag vet mm. inte om det är någon av er som kommer ihåg, hur mycket Miljöpartiet fick i senaste valet då? Då hade de 6,9. Ja. Så att de har ju tappat mm. ganska så rejält. Mm. Och det är lite oroväckande här för MP, att de, när vi ser då från april månads snitt, de stora mätningar som du nyss sa Sebastian, till det senaste i maj, mm. så tappar de ju 0,1. Ja. Ja. Istället för att gå upp. Så det är fel riktning. Och det här är alltså många mätningar sammanslagna. Då borde de gå upp. Nu gör de ju mer fokus på miljöfrågorna. Och det är det som jag tror kan rädda Miljöpartiet. Men vad skulle det innebära för Miljöpartiet om de åkte ur? Då skulle det vara en total katastrof mm. även för Socialdemokraterna. För hela vänsterblocket kommer då bita gräset totalt. Då är de helt ner räkning och har förmodligen inte en chans om det inte händer saker lite längre bort här på bilden också. Mm, Precis för det kan ju också förändra ja. hela, hela kartan. Mm. Vilka börjar vi med? Då kommer vi ju till Kristdemokraterna. Mm. För om det är en friller för Miljöpartiet, ja men ja. då är du friller, friller, friller mm. för KD. Och ja, även... det kommer ju också ner. Mm. Ännu lite mer, och dessutom underspärren redan. Mm. Ja, och Exakt. Och Det som gör det här så pass allvarligt är att trillar man ner här mot 3,4-3,5 mm. då kommer inte folk våga stödrösta. Då Då kan det bli en bortkastad röst. för alltså Varje 0,1 är många tusen väljare. Det är många tiotusentals kanske väljare som också tillhör att komma upp. så att De hade istället behövt gå från 3,5 upp till 3,7. Nu mm. går de åt det andra hållet. istället. Mm. Sen har vi ju faktiskt kanske ju något som skulle kunna bli den största attrillen av allt, Liberalerna. Mm. Det hade folk inte räknat med, att de skulle ligga nära spärren. Nu klättrar de ju åt rätt håll här. Ja, de gör ju det. Och det är så viktigt för alliansen. För som det var då Förra månaden när vi tittade på då hade de 4,3. Och Det kan jag säga med en gång att det är omöjligt för Alliansen att stödrösta på två partier samtidigt. Det klarar inte ens Ulf Kristersson av. Det går inte. Mm. Och då blir det jättesvårt. Och Här får Liberalerna se upp. Skulle de trilla ner igen lite grann, då grann kan det bli den stora chocken på kvällen. Mm. Mm. Oh. Vad vill du titta närmare på mer förutom för det var väl de som låg runt 4 spärren va? Ja, och det uh. som är grejen här det är ju att det här kan ju drabba blocken så pass mycket uh. så det är minst lika stor rysare för socialdemokraterna uh. och för moderaterna här. Uh. Men vad vi kan titta på också det är att det här med att jag sa att det är en sån rysare den största i modern tid i politiken. Ja, det handlar ju om att det är så ovist. Jag tror ju knappt att vi kommer veta dagen efter valet vem som vinner det här och titta på socialdemokraterna. De är nu nere på danska siffror mm. 25,8. Mm. Det är ju ett parti som så sent som Inga Carlsson låg uppe på 42-43 procent. Mm. Och då ser vi ju att det är Sverigedemokraterna som ökar undan för undan. Mm. Och det här kan ha att göra med att <kör> Socialdemokraterna har lagt mycket fokus på flyktingpolitiken, strama åt migrationspolitiken. Jag tror att det kan vara rätt valstrategiskt. Jag är helt säker på att det är rätt valstrategiskt på det sättet att de kommer inte vinna valet på att strama åt flyktingpolitiken, men de kan förlora valet om väljarna uppfattas som att de inte vill prata alls om den frågan. Och de vill ta bort. Men däremot nu när man närmar sig den riktiga då är det nog sjukvårdsfrågorna och välfärden som gäller. Och Alldeles nyss så hörde jag att Ekot har gått ut med nyhet, nämligen att Socialdemokraterna förmodligen idag väntar att rulla ut ett nytt vallöfte nämligen att säga nej till den så kallade visstidsanställningen. Det handlar alltså om att Vanliga personer mm. kan då vara anställda under femårsperiod max två år under så kallad visstid. Mm. Du får alltså inte ett fast jobb och skillnaden mot att vara vikarie, om du är vikarie då vet du att du vikar på grund av att någon är ledig eller att någon har gjort ditten eller ratten. en begränsat antal månader under mm. där så kallad visstid. Då behöver inte arbetsgivaren tala om varför det är en begränsad tidsperiod. Så det är klart att det är en osäkerhet för många anställda som inte tycker om den här anställningsformen. Mm. Och nu går alltså Socialdemokraterna, de har strammat åt flyktingpolitiken, nu lämnar de det och nu går de in mer på arbetsmarknadspolitik, på välfärd, på mm. trygghet för de miljontals anställda i Sverige. Mm. Och det är ett område där de har mycket högre förtroende. Markus, jag tänker också så här. Eh... Går att försöka räkna ihop det här och se Sia om regeringsfrågan. Vågar ja. du på det? Jag vågar mig faktiskt på det här på sluttampen. Mm. För här leder alltså det blå laget med 0,4 procent. Men det här jag tar Har du räknat med till exempel KD som ligger under spärren? Då? Ja, det har jag gjort i procenten, men jag har inte gjort det i mandaten. För det här jag visar vad som är den stora grejen. Jag räknar med dem i procenten. Men när vi fördelar mandaten, ja men då är det ju ändå det röda laget som vinner. Då leder de ju med hela 12 mandat. Mm. För KD ligger de på 3,99, då blir det noll mandat och det är ju mandaten som gäller. Mm. Totalt 349, först i 175 vinner, men ingen kommer nog nå dit Men någon blir just störst. Ja. Det är det allt det handlar om. Mm. Ha. Ja, när du beskriver det så låter det verkligen som en rysare, men det är ju ett tag kvar ändå ja. till valet. Allt kan hända som ja. allt kan hända fortfarande. Mm. Stort tack mycket. Tack så mycket.